Și cu tuo fiuton, bestemme derivatans definicon f' tuo dels om f of x elica me x op til tuo dels om f of x elica me x op til tuo plus q. Hur påverkas derivatan om vi adderar en konstant till en funktion? Ska vi se. Vi ska göra först med f av x är lika med x upphöjt till 2. Så derivatans f' 2, derivatans definition har vi limes. F av 2, adderar med 7, subtraherar med f av 2. Enligt definitionen här som vi ser här, dividerat med 7. Så vi ska tänka först på f av 2. Är lika med 2 upphöjt till 2, det blir 4. Nu har vi det nästa, f av 2 adderar med h, så har vi 2 adderar med h i kvadrat. Parentes i kvadrat menade jag, så har vi 4 adderar med 4h adderar med h upphöjt till 2, kvadreringsregeln. Och det ska vi göra kvoten då, f av 2 adderar med h, subtraherar med f av 2, dividerar med h, så får vi 4 adderas 4h adderas med h upphöjt till 2. Subtraherar med 4 dividerar med h. Den här är 0. Så får vi, som ni ser där kanske, vara 4h plus h upphöjt till 2. Så kan vi bryta ut h. Så är det 4 adderas med h dividerat med h. Så har vi 2 tenor då 4 plus h. Så om vi använder här nu, f' 2 blir lim av h närmar sig 0, förlåt. Så har vi limes av 4 adderar med h när h närmar sig 0. Då ska vi ha 4 adderar med 0 är lika med 4. Då har vi gjort redan 22, 14 har vi fått. Ja, okej. Okay. Då ska vi titta på när är det f av x är x upphöjt till 2 plus k, vad det var. Precis, så har vi f' 2 är lika med, enligt definitionen, limes, f av 2 plus h, så tar jag med f av 2, dividerar med h. Så vi ska ha först f av 2. Så har vi h närmar sig 0. Så har vi 2 upp till 2. Adderar med k. Här är 4. Adderar med k. Så nästa. F av 2. Adderar med h. Så har vi 2. Adderar med h. Upp till 2. Adderar med k. Så får vi 4, adderar med 4h, adderar med h upphöjt till 2. Det är kvadreringsregeln. Adderar med k. Så får vi, om vi kan, k är en konstant, så har vi, vi kan göra så här. 4, adderar med k, adderar med 4h, adderar med h upphöjt till 2. Så, nu ska vi göra kvoten då, f av 2, adderar med h, så tar jag med f av 2, dividerat med h. Så får vi 4, adderar med k, adderar med 4h, adderar med h upphöjt till 2, så tar jag här med f av 2, så har vi 4, adderar med k. Okej, hoppas att ni ser det. Jag gör om. Det blev lite konstigt där. Så 4 adderar med k. Så. Nu. Ska vi titta. Så är det 4 adderar med k. Adderar med 4h. Adderar med h upphöjt till 2. Så tar jag med 4. Så tar jag här med k. Adderar med h också. Förlåt. Den där är 0. Den där är 0. Vi kan faktorisera h. Så har vi h. 4 adderar med h, dividerar med h,
Så har vi här nu då limes. Fyra är där med h. När h närmar sig 0. Så har vi 4. Så f' av 4 av 2 är lika med 4. Det spelar ingen roll, ser ni där. Vi har fått också 4 här. Samma som vi har fått här. Vad säger den till oss? Den säger till oss att det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll om vi adderar konstant där eller subtraherar konstant. Den påverkar inte derivatan.